guldkund hos oss. Gå in på lfskaraborg.se och se hur mycket du kan spara. Efter segermatchen mot Guif så var det möte och en riktig kalldusch för spelarna. Rasmus Fremer, hur kände du personligen då? Nej, men det är klart att när vi fick några dagar innan att vi skulle ha ett möte på Valle efter matchen, så förstod man att det inte var en försenad julklapp, utan man visste ju att det var något som var på gång och att det inte skulle vara så positivt. Men det är klart, när beskedet kom så vart man ju både irriterad, arg och frustrerad liksom. Det är ingen snack om det. Det måste vara ganska läskigt att liksom vända så från ganska häftiga glädjeyttringar över att ha slått Guif som ni inte har gjort på många, många år, och sen komma dit och få det här i ansiktet. Ja, det är klart att det var inte riktigt så. Vi har inte varit bortskämda med att vinna match och kunna glädjas åt det i år. Så att, helt klart så var det ju en konstig känsla, från att ha varit väldigt glad och efter en bra prestation till att få det här. Så att det var lite chockartat. Christian Svensson och du, ni laddade batteriet väldigt snabbt där och kom med en idé som ni la ut på Facebook om att be folk att hjälpa till. Vad kände du när du märkte vilket enormt gensvar detta fick? Nej, men vi har ju pratat om det många gånger och det är många man har tackat, och jag och Christian blev ju överväldigade av detta engagemang som folk visade, som jag säger. Det är mycket pengar för de här personerna. Det är privatpersoner som går in med pengar som de hade tänkt att göra roliga saker för. Liksom. Istället så stöttar de oss. Att det är klart att det känns ju... Det värmer. Det gör det. Vad händer nu i truppen? Har ni kommit igång att träna igen? Nej, träna har vi inte börjat göra, men det var inte tanken heller. Utan vi börjar på onsdag, är tanken, den 13. Och, alltså det är så svårt att säga. Jag tror ju på den här verksamheten och jag tror verkligen att det kommer lösa sig. Men i och med att sitsen är som den är och spelarna har ju lite möjligheter som sagt. Men vi har suttit ner allihopa och det sista vi vill är att föreningen ska gå i konkurs. Det har vi sagt och det är vi eniga i. Och sen är det liksom lite pusselbitar som ska falla på plats också. Det handlar ändå om ekonomi och folk ska kunna betala sina hyror. Men jag ser ljus på det. Jag hoppas verkligen att vi kommer komma framåt här. Kan man vara orolig för att laget inte har sina starkaste spelare med när serien återupptas mot Lugi i början på februari? Ja, alltså, nej, det är tidigare va? Nej, i början av februari. Risken finns ju alltid, men som jag säger så jobbar föreningen och även det har engagerat människor så att saker och ting är igång, och vi vet inte vad detta landar i, men det är bara att hoppas på att vi har en intakt trupp som kan gå på banan mot Lugi den 4 februari. För egen del då, känns det lite bättre idag än det gjorde den där kvällen på Vallegrillen? Ja, men det är klart att det känns lite bättre. Man får ju distans till och med, och man får ju man måste skilja på person och handling, som jag säger, och det är klart att förtroendet har ju minskat, så är det ju från truppens sida. Det kan man inte komma ifrån, men å andra sidan så är det är ju människor som sitter där och det är klart att inte de vill föreningen illa, det är ju givet, utan Vi ska se här nu vad som händer. Men självklart så har man, när man fått lite distans till det, så är man inte lika arg. Däremot så är man förbryllad och funderar på hur det har skötts liksom. Men vi kommer nog få mer och mer klarhet i det med, och det är bara att hoppas på att detta får en vändning så att säga, en positiv effekt för föreningen, så att man kan stå på egna ben. Lycka till med allt. Tack så hjärtligt.